Uppgift nummer 10. Skriv ett uttryck för arean av rektangeln. Okej, okay. Arean av rektangeln. Så area av rektangeln är basen som är 2a, höjden som är a. Så har vi 2a upphöjt till 2. Skriv ett uttryck för arean av det vita området. Det vita området, arean av halvcirkel, vita säger de, så kan vi använda. Så radien här är a, därför att diameter är 2a, så radien är hälften, så a. Så har vi arean av rektangel, jag skulle ha skrivit här, det är basen multiplicerar med höjden. Arean av en cirkel är radien upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Men det är halvcirkel är det, så har vi radien som är a upphöjt till 2 multiplicerar med pi dividerat med 2. Okej. Okay. Hur många procent av rektangens area är vit? Så har vi av vi dividerat med AR, den vita och den rektangeln. Så har vi vita är A upphöjt till 2, eller så kan jag kanske skriva 0,5, alltså en halv. A upphöjt till 2 multiplicerat med pi dividerat med 2a upphöjt till 2. Och den här blir 1, så hälften på hälften, 0,25 pi, eller cirka 0,25 pi. Shift 0,79, 0,785 eller 78,5% eller 79%.